Jo, sol och fin dag. Där uppe. Där ja. En spritt ny fågelholk. Det här, det är ett område som Skogsstyrelsen har lagt sin döda hand på. Vi står alldeles i kanten på där lavskrikområdet börjar. Här hade nu en skogsägare börjat bli av med fågeln efter 5 år. Nu sätter man hit igen fågelholkar. Och det här gjorde man redan för 10-15 år sedan. Satte hit fågelholkar och grejer och hade sig för att skapa den här habiteringsområdet för fågeln. För att fågeln skulle börja byta sig till den här trakten. Lavskrikan är ingen okänd fågel för oss här. Den har funnits i årtionden. Okej, den har inte funnits i jättestora populationer, men den har ju funnits här ändå på skiften och i skogen. Men när man springer runt och börjar sätta upp fågelholkar med allemansrätt och jag är så jävla förbannad så det är något fruktansvärt. Ja, nej, det är inte min skog. Så en del tänker säkert, vad fan är du förbannad på? Jo, jag är förbannad på den jävla mentaliteten folk har i huvudet. Att man inte kan låta vissa saker vara. Och spika fast fågelholkar i trän. För att dra hit en fågel. För att underminera äganderätten och nyttjanderätten för en annan skogsägare. Det är så jävla lågt. Så jag finner inte ett ord för det. Jag blir så förbannad. Vad i helvete har vi en äganderätt för i Sverige då? Vad i helvete ska vi äga skog för om vi inte får bruka den? Varför ska vi få äga våra egna gårdar? Om vi inte får bruka skog och jord och mark. Varför ska vi äga hus, bilar? Nej, men vi blir väl i något jävla kommunistkollektiv och springer runt och staten äger allt. Det är väl det folk vill. Det måste ju vara bättre. Idealisk skog, den där jävla fågeln. Granskog. Självdöende. Orörd. Så här blir den på grund av att skogsägare är rädd om skogen. Som inte använder trakthyggesbrukets metoder för att bruka marken. Så rent ut sagt, bara för man är snäll eller snällare i sitt brukande, så blir man rövknullad av svenska myndigheter. Ja, jag tog i lite hårt där, ja. Ursäkta. Otrevligt. Måste vara. Men hur tror ni det känns för de som sitter och rävsaxen med sånt här? Och veta att en ornitologjävel som har på hobbynivå kan ställa till så in i helvete för allt och alla. För märk väl, det här, det är ingenting som kommer sluta med de här skogsägarna. Oh nej. Har de här människorna fått smak på pengar, då kommer det här fortsätta. Var så säker. Och det skulle inte förvåna mig om någon Greta skrämselhicka kommer och börjar finansiera Birdlife eller liknande.
Och är det så att det händer på grund av det jag har sagt, då får ni skälla på mig då. Jag kan åtminstone ta sakerna, jag står upp jag för dem. För jag blir förbannad och andra människors vägnar när man håller på så här. Hela den här vägen här nere har de kört sönder i vintras. Och då säger folk, ja men det får bidrag på vägen så därför kan inte stänga av vägen. Ja visst. Kanske är så att man väljer att få bidrag för vägen. För man ska kunna hålla vägarna öppen. För det kostar för mycket för enskilda skogsägare att hålla ett vägnät öppet flera mil. Och få rätt och fin och bra standard på vägen. Så kommer det några ornitologer eller något annat jävla dravel och kör sönder vägarna. Och kan de inte köra bil, då jävla kör de skoter efter skiftena. För de ska bara fram. Nej. Idag är det en skogsröjare som är på allmänt jävla pissigt humör. Hoppas er dag är bättre. Solen skiner, 15 grader varmt. Och varmare blir det. Ha det!